26. 26. I naturen. I naturen. Ser du tornet där borta? Ser du tornet där borta? Ser du berget där borta? Ser du berget där borta? Ser du byn där borta? Ser du byn där borta? Ser du floden där borta? Ser du floden där borta? Ser du bron där borta? Ser du bron där borta? Ser du sjön där borta? Ser du sjön där borta? Jag tycker om den där fågeln. Jag tycker om den där fågeln. Jag tycker om det där trädet. Jag tycker om det där trädet. Jag tycker om den här stenen. Jag tycker om den här stenen. Jag tycker om den där parken. Jag tycker om den där parken. Jag tycker om den där trädgården. Jag tycker om den där trädgården. Jag tycker om den här blomman. Jag tycker om den här blomman. Jag tycker det där är fint. Jag tycker det där är fint. Jag tycker det där är intressant. Jag tycker det där är intressant. Jag tycker det där är fantastiskt vackert. Jag tycker det där är fantastiskt vackert. Jag tycker det är fult. Jag tycker det är fult. Jag tycker det är långtråkigt. Jag tycker det är långtråkigt. Jag tycker det är fruktansvärt. Jag tycker det är fruktansvärt.